Nackabönneposten besökte Hemmestadsskolans vernissage om Gustavsbergs framtid. Ja, hur tror ni Gustavsberg kommer att se ut om 100 år? Vi tror att efter att miljön förändras hela tiden och så smälter isarna och eftersom vi är på en ö så kommer ju vattennivån stiga. Och då kommer allting att dränkas. Och då tog vi Gustavsberg som mittpunkt. Det kommer att ligga under vatten. Hur gick det till när ni byggde er installation? Vi fick uppdraget eller uppgiften. Vi fick frågan om vi ville göra det här 100 år. Av våran lärare. Och så började vi tänka lite. Och så, ja, då måste man ha någonting som... Vi ville inte göra en bild utan vi ville göra en installation. Då. Så skulle vi tänka, vad ska vi göra? Och så måste det vara någonting som påminner om Värmdö. Och då blev det automatiskt runda huset som vi då har gjort i drejlera. Och så byggde vi därifrån och så ville vi ha lite vatten. Vi Värmdöbor, så vatten är ganska naturligt. Och då blev det liksom mer och mer. Så bara lite fiskar, lite växter, ja. Ja, ni vann ju hela utställningen. Varför tror ni vann? Ja, för att du var annorlunda och vi stack ut ifrån mängden. Så, ja. Alla andra typ gjorde tavlor eller ritade eller så, vi gjorde en installation.